bra. Nu tar du långsidan. Ställ höger, undan höger. Titta till han, höger skänkel. Just det. Och räta ut. Så. Och så upp på medellinjen. Och så lite rakare i halsen nu. Nu får du liksom gå dum, gå dum, gå på han lite nu. Kände du mycket bättre? Och vart inte det där liksom att han blir ballong och drar sig ur en gång till?